nära sen. Fan ser ut. Jag tycker jag ser att de åker på de där vingarna som vi pratade om. Nu kommer du med mat där. Jag tror att det kommer gå jättebra för oss faktiskt. Solen skiner som vanligt i Göteborg. Jag vet inte vem Jack Pindor är. Jag trodde vi skulle åka ihop. Jack Pindor. Glenn? Glenn, du med China One? China One. China One, yes. Vad sa du? Glenn. Hoppar ni på den här båten? Okay. Jävlar, nu gungar det. Ja, jag kan börja som fan. Ska de åka själva alltså? Ja. Fan vad gott för er då. Är det så vi tar med en tredje? Jack Pindor. Nej, vi tar två. Yes. Ja. Alexandra, lycka till. Ha det gött. Se nu till att du får hjälmen där. Hon vill inte hjälmen. Du får med en fotograf på din båt. Tydligen. Här har vi fotografen. Kom igen nu. Men varför ska jag ta alla hjälm och flytväs är det? China One. Killar, hur gick det för er nu i racen? Ja? Jättebra. Gick det bra? Ja. Starten var ju den viktigaste och den sköt ju iväg. Ja. Exakt. Vi andra som brukar tävla, vi tycker det viktigaste är att vinna. Och vem var det som vann?